God morgon på er och välkomna till en ny video. Idag så är det fredag. Jag var nog på att säga lördag, men det är fredag. Klockan är 11.17. Jag vaknade för en liten stund sen och har hjälp. Alltså kolla vår orange. Men... Nej men ew! Så här såg det inte ut när jag kollade mig i spegeln. Nej, det ser inte lika illa ut här alltså. But it's bad. Det är så här. Jag hade sovit med en bruntansol, för jag håller på att prova en ny bruntansol. På armarna så tycker jag att den ser bra ut, men alltså ansiktet. Nej tack, godnatt. Alltså nej, det där går inte. Då vet vi det framöver, tack. Vilket tur att jag tog upp kameran, för nu vet jag det. Så det är det jag har gjort. Kör någon. Jag ska... Vad var det jag skulle göra? Jo, alltså jag blev så glad. Alltså, det här gjorde min dag igår. Jag fick ett pressutskick. Är från Physicians Formula. Och alltså jag älskar ju när det kommer så massa produkter. Så kan man testa dem och... Oh, jag älskar ju sånt där. Jag älskar ju smink. Och det här är... Alltså massa kul. Vi har Silk Foundation. Vi har Butter Believe It Foundation Concealer. Den här är jag sugen på att prova idag kanske. Här har vi en setting spray. Mascaror, eyeliner, ögonmuspenna. Vi har en matte bronzer, putty primer och en highlight. Som sagt så är det fredag. Carl är iväg och jobbar. Han kommer jobba i stort sett hela kommande veckan. För nu jobbar han ju från torsdag till måndag. Hemma måndag kväll. Åker tisdag morgon. Kommer hem söndag. Ja. So, I'm gonna be quite lonely. Innan vi fortsätter med den här videon så vill jag presentera ett samarbete. För att det är ju så att jag är ju numera vuxen. Bor inte hemma längre. Och det innebär ju att man måste hålla koll på sin ekonomi. Och det här kan jag ju förstå är mindre kul men framförallt förvirrande. Och det är just därför jag idag ville tipsa er om appen Anyfin. Som är en superenkel ekonomi-app där man helt enkelt kan få en perfekt överblick över hur ens ekonomi ser ut idag. Och hur man kan spara in pengar, planera, helt enkelt. Anyfin har en ny funktion som heter Widgets. Det är typ som en startsida med... helt enkelt olika typer av information. Exempelvis vad man har spenderat idag och i veckan. Hur många dagar det är kvar till nästa lön. Vad man kan spendera varje dag fram till nästa lön. Ens mest frekventa köp. Man kan lägga till så att man varje dag får små ekonomitips. Vilket är perfekt för att få igång liksom motivationen till att... ha koll på sin ekonomi. Och en funktion som jag fick en riktig ögonöppnare av, det är abonnemang. För att här är det liksom listat alla ens abonnemang och prenumerationer man har för tillfället. Och då ser man liksom hur mycket man betalar varje månad för allt det här. Och då visade det sig att jag hade prenumerationer och abonnemang på tjänster som jag inte använt på jag vet inte hur länge. Men de har ju då dragits varje månad utan att jag använt det. Vilket är så onödigt. Så tack vare att jag skaffade Anyfin så såg jag att oj, det här var ju inte så bra. Så då kunde jag säga upp dem och spara in lite pengar. Och sen har de en rolig funktion som heter Budget Bootcamp. Och den här är framtagen tillsammans med en psykolog. Där man under 28 dagar får tips och tricks på hur man kan förbättra sin ekonomi. Och sen till sist vill jag bara påminna er om att tänka er för innan ni klickar på köp nu, betala sen. För det är riskabelt att handla med pengar som man inte har. För ofta blir det mycket dyrare i slutändan för att det tillkommer höga räntor och andra kostnader. Men är det så att du redan har gjort det så vill jag tipsa om att ansöka om lägre räntor hos Anyfin. För de kollar då om de kan sänka din ränta, ta bort andra avgifter så att du helt enkelt kan avbetala det här snabbare. Så jag hoppas att ni har fått pepp till att ta tag i ekonomin, för det har minsann jag fått. Och Anyfin kan ni ladda ner där appar finns och det är helt kostnadsfritt. Ska vi ta och prova den här nu då?
Den var faktiskt jättefin. I, vad säger man? Formulan. Den var jättefin. Wow, vad roligt. Jag har ett bett här. Jag vet inte hur jag fick det faktiskt. Ska jag visa er. För att jag som resten av världen konsumerar ju TikTok. Jag får så mycket tips på produkter när jag bläddrar där. De här var jag ju givetvis tvungen att prova. Och det är ju de kända TikTok-mascarorna från Essence. Vi har False Lash Effect och Sculpted Volume. Och jag har provat de här typ en gång. Och alltså, det sjuka är att de är så himla bra. Och de kostar lite bara typ 30 kronor eller någonting. Jag kan ta länkar i beskrivningen. Men alltså det här är liksom helt sinnessjukt. Alltså 30 spänn. Och här har man liksom tidigare köpt mascara för 200 spänn. Och ja, nej. Nu har jag inte böjt fransarna. Alltså ser ni vad långa. Och sen går jag in med den här lila volymmascaran. Alltså ser ni på mina fransar? Klockan är nu 12 och jag ska ta och sitta på mig lite kläder. Och så ska jag helt enkelt ta och åka till Maxi, tänkte jag. Handla lite snacks för ikväll. Och så ska jag också hämta ut några paket. Ett paket från Gina Tricot. Och sen så har vi ett pressutskick. Så det har jag ingen aning om vad det är. There's not much that we agree on. Sit down. Så, nu har jag varit och handlat. Och jag har nu även hämtat ut paket. Och nu blir det dags att, oj, bege sig hemåt och öppna paketen och även äta lunch. Det här vet jag vad det är. För jag har beställt det själv. Jag har beställt mig ett par tofflor. Som jag kan ha inne. För jag har inga. Och på vintern är det rätt kallt här inne. Så de här är ju skitsöta. Sen har vi den här ovanmjukten. Den här stickade tröjan. Som jag ska ha i stallet. Den är svart, brun och typ beige. Den här ska jag också ha i stallet. Och det är en sån här... ja, ni ser ju. En sån här tröja. Beige. Det är två paket. I ett paket. Har jag på riktigt fått en ananas i posten? Jo tack, det har jag. Och sen har vi från Sunkist. Jag antar att det här är från Sunkist då. Jag har fått en ny sån här tanning mitt. Kul! Och de här är cruelty free och veganska. Så det är ju ett tips. Jag har ätit lunch. Och ska nu åka till stallet. Ska jag ta med mig en banan till Memphis? Han älskar banan. Och så ska jag rida ut med en kvinna i stallet. Så det ska bli kul. Det var länge sedan jag red ut. För min rida ut buddy jag hade, hon har bytt stall. Så let's go! Jag har hunnit springa och ta en dusch.
Och nu. Go. Nu är det Idol som gäller. Nu ska vi se. Alltså jag är så taggad på att Måneskin ska gästa kvällens avsnitt. So excited. Jag har en sten som jag sover med under kudden. Ibland håller jag i den. Men det tenderar ju att den försvinner. Där! Kuddarna. Det är en blå kalsit. En liten gullig. Jag har en stor blå kalsit här på mitt nattduksbord. So this one. We'll put it back under the pillow. Inte för att jag har jättesvårt att somna, men... Är du en gosse? En gossepojke? Ja, du tycker om att gossa så mycket du. Visst gör du det? Är du en kuridutt? han är så gossig. Jag har nog aldrig träffat en katt som är så kelig som han är. Jag har haft en bra dag och jag hade ett litet moment när jag satt i Memphis box. Och jag bara, jag vet inte vad det är, men alltså djur bara ger det här lugnet. Och jag vet inte, det är svårt att förklara för någon som inte är liksom en sån här djurmänniska. För då tänker de så här, där är du, hej, men inget mer, medans, jag vet inte. Det är den här känslan liksom. Jag vet inte, det är väldigt svårt att beskriva. Stallet är verkligen my happy place. Samla krafterna, så att säga. Men nu ska jag inte babbla mer. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att hänga med på den här vloggen. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!